Här Lina, här är en fråga för dig. Vad kallas den pestepidemi som utrotade en fjärdedel av Europas befolkning? Socialismen. Börja inte nu. Tänk på schemat. Vi ska ha roligt i 1 timme och 55 minuter till. Ja, de första 5 minuterna har ju verkligen varit fantastiskt roliga. Gustav, det är ingen som tycker att det här är kul. Alltså, det kostar 595 spänn. Det är klart att det är kul. Nu ska vi se. Ha! Det visste jag väl. Digerdöden. Jaha, då är det din tur att slå, Max. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Vad håller du på med? Är du blind? Om du flyttar åt andra hållet så kommer du på pluppchans. Jag vill inte komma på någon pluppchans. Jag vill komma härifrån. Nu sitter du kvar och har roligt.